årets Uppsala internationella kortfilmfestival är den 34:e festivalen. Vi visar ju ett stort antal nya filmer i våra tävlingssektioner. Sen så har vi olika tematiska program, bland annat Brasilien som vi fokuserar på i år. Programmet innehåller bland annat samisk film. Det handlar om marginalisering i världen, men också marginalisering på ett väldigt personligt plan. Så att festivalen har vuxit väldigt mycket och blivit känd i världen väldigt mycket också genom att vi har varit ute och rest mycket. Och nu är vi erkända av Oscarsakademin, BAFTA, European Film Academy. Vi visar ut 300 kortfilmer under 7 dagar här nu över de här 7 dagarna på 4 biografer, och det är filmer från stora delar av världen i internationell tävlan, i svensk tävlan och i specialprogram och retrospektiv. Vi tycker kortfilm är den mest spännande formen av film, just för att den kan innehålla allting. Den är faktiskt ganska gränslös i sina uttryck. Animerad kortfilm om Benjamin som befinner sig i gränslandet mellan fantasi och verklighet och har lite svårt att veta skillnaden däremellan. Den här filmen tog 1,5 år. Det verkar som att folk har tyckt om den. Jag ska se väldigt mycket kortfilm faktiskt, för att jag sitter i juryn också i den internationella tävlingssektionen, så jag ska se 70 plus filmer nu på några dagar. Så jag har redan hunnit se 15 kanske. Det är en viktig festival för Uppsala. Det dels innebär att det händer någonting mitt i den mörka hösten här i Sverige. Sen innebär det ju en stor kulturhändelse. Det är många filmer som visas. Uppsala internationella kortfilmsfestival har ju bland annat rätten att nominera filmer till Oscarsgalan. Så att det är ju en viktig festival också internationellt när det gäller just korta filmer.